där. Skåta där. Doris där. Doris! Doris, Doris. Så jävla tufft. Du är tuff. Berätta, vad är det där? Du kan berätta. Ska jag berätta? Det, jag är tidigare månadens nätängel. Så är det med det. Och så är det med det. Kim har fått ett diplom för månadens nätängel. För många kvinnor inom gaming är hat, hot och trakasserier en del av vardagen. Kim, Kimmy Power, står upp mot hatarna och fyller istället den svenska spelvärlden med välbehövd nätkärlek. Hon är en stark förebild för sina följare och tillsammans bidrar det till att göra nätet till en bättre plats. Är du det? Doris! Doris? Jesper är bra. Jesper är bra. Mm. Jag såg jag blickar ut över min nördhylla. Och lite influerat av Jesper här också. Tyvärr ja. Mm, nej, inte tyvärr ja. Kul ja. Och vi har lite olika liksom, paket som kanske varit för att jag fått av Ubisoft innan. Så till exempel, här var jättefint. Och sen så... Men här lite mindre gulligt. Och jag tror, alltså jag tror att någonstans här i Sverige så ska jag ha det allra första paketet som fick av Ubisoft. När det kom till det här Rainbow Six-paketsgrejerna. Och i dem så har man alltid fått så jättefina gubbar och kepsar och annat. Jag tror det var i den näst senaste, för den senaste var ju godis. Men i näst senaste så tror jag det var hörlurarna som ligger här lite undangömda där. Nej. Jag vill ha till kameran. Nu bara går du där då. Ja, fast nu är det dags. Men. Alltså frågan om det blir större och större, alltså det är liksom... Ja, mm. Ja, det där är ju inte direkt litet. Ja, men alltså det första paketet, det var större än det som var här bakom. Och sen kom den, och sen kom den. Och sen nu är ju frågan, blir det liksom, är det lika stor som den här? I don't know. Men jag vet att det är Rainbow Six. För det står där. Det Rainbow Six Siege Influencer Pack. Jävla nöjd. Jaha, du spelar in. Ja. Okej. Den här liksom, det här är ett lock. Så man ska lyfta det så. Ett lock? Ja, jag var förvånad jag blev. Det är det. Ja, ja, jolo. Så jag är lite förvånad över att Ubisoft fortfarande skickar såna här grejer. Alltså, Magnus som är community manager, han vet ju att jag älskar Rainbow Six och har gjort det ända sedan det kom ut. Men det är just den grejen att jag märkte att det var inte så omtyckt på min kanal tyvärr. Men jag älskar det, så jag uppskattar ju så oerhört att jag fortfarande får de här influencer-paket-grejerna. Men sluta, alltså jag orkar inte. Men alltså på riktigt! Men kolla! Alltså vad fin den är! Men du! Nej. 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 Aj, inte det här. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag ser. Jävla tuff. Jag ska byta plats. Sådär. Alltså helt bananas. Vad fin du var. Det var värsta Rainbow Six-väska. Vad glad jag blev. Vad fan vad tuff. Det här hade jag inte alls förväntat mig. Och sen finns det en till här. Alltså jag är ju en sån här sjuk människa liksom. Så att jag sparar ju liksom de här. Det är ju bara papper liksom så här. Men det finns alltid någon, jag vet inte vad jag har fått det från min mamma jag har fått det där. Man vet ju aldrig vad man kan göra för kul med så här pappersbitar. Jag saknar Doris! Ja, Doris är inte här idag. Men ja, i alla fall, det här är ännu en sån här tjur, man ska säga, som man kan sätta dit här. Så det är... Så! Fan vad tufft. Alltså jag känner att det är någonting i väskan. Det är ju inte bara en väska. Vänta, så det är någonting mer? Ja. Och jag såg nu, det var jättegulligt. Här har vi väskan då. Och sen ser man, här har man ett pack. Som man kan stoppa i sin kontroll. Och sen här kan man stoppa i sin mus. Det är jättegulligt ju. Jag var så glad, det var så fin väska. Alltså, det är så varmt där. Alltså jag ska bli varm, alltså lägg av. Aj, alltså var ska vi börja? Vi har stängt. Nej, vad roliga de är. Det är ju corona. Nej men du. Ja. Till och med. Det är någon liksom extra såhär, filter. Precis, det är filter här i. Och sen är det till och med, vad heter det?
Ja, en metallpinne. Ja, men precis. Ja, då vet vi att den där kommer du ha. Mm. Kan... Okej, okay, jag kan... Viker dubbelt. Jag får vet, justera den, för man kan göra det här. Fy fan, vad snygg. Nu är det alldeles för varmt. Okej. Okay. För mig har på mig den här, alltså, men... Alltså, den där är det. Den där är det. Fin! Vad glad jag blev. Alltså, det är ett stort paket och ett litet paket. Aha. Börjar med det lilla eller stora? Mm, och sen, var det något mer? Jo, det var en liten grej som trillade här, men den tar vi sist. Okej, okay, nu kommer en klassiker som vi alla liksom förväntar oss mer eller mindre i de här influencer-paketen. Och nu ska vi se vad det är för någon. Jag hoppas att det inte är någon som vi redan har. Nej, titta där! Det är han ju! Ja, vad duft! Jag brukar faktiskt köra honom en del. Eller vad gott! Mm. De ändrar ju liksom, det känns i alla fall som att de ändrar stil lite för varje gång. Kolla. Series 6, ja, jo. Det brukar ju ofta att det var så att i de här samlarfigurspaketen så kan man ju få typ så här charms i spelet. Om ni köper sådana här samlarfigurer så kan ni få små charms i spelet till era vapen helt enkelt. Fan, vad men alltså nu känner jag att det var någonting mer. Alltså, det finns ju... Är det någonting mer till och med? Man springer och vaccinerar folk. Jag är lite passande. Cool. Alltså, det är så mycket fina grejer! Det är du som är fin. Ja, det är så fin. Nu skiter du här, nu går du. Ja, nu går jag. Jag ska visa grej. Det blir så varmt och intensivt. Det är så mycket känslor. Man blir så glad. Det är så mycket... Nu tar vi en paus här. Nu kan vi ta en Jesper-paus. En Jesper-paus? Ja. Vad gör man då? Tja! Ta en paus från Jesper. Jaha. Jag tror det var det här betyder. Förlåt. Nej. I det förra paketet så fick vi ju en sån här. En metallpeng som jag så vackert kallade det. Jättefin. Och sen en sledge på bakgrunden, eller som på baksidan här. Jävla tuff. Visst är den? Ja. Den är så detaljerad, den är så cool. Och så snygg. Men fuck. Year 5, year 5 kanske jag borde säga. Nu är det ju year 6. Så har vi en till sån! Andra sidan, och då är det ju, alltså herregud. Tashanka. Och han har ingen tröja på sig heller. Är det din eller? Det är min. Alltså det är fan guden ju. You know it you. Ja. Den omtalade reworked god. Okej, nu har vi två saker kvar. En som är väldigt liten som jag gissar på att tittare inte är så himla intresserad av. Och sen då det stora paketet. Så jag tror att jag tar väl det stora paketet. Och jag ser ju att det är någonting. Jag vet inte vad det är. Men jag ser att det är konsolbaserat. Kolla där! Hörlurar igen! Razer-hörlurar. Men alltså, nu blir jag lite besviken. För att det är ingen Rainbow Six-logga på. Alltså, vi kan... Den där lappen som du la där, vi kan ju klistra på med lite tejp. Och då har vi helt egna Rainbow Six-lurar. Så! Ett par till, då har vi varsina. Intensivt försiktig. Jag är försiktig. Men om du säger att du ska vara försiktig, blir jag nervös och då är jag inte försiktig längre. Var inte försiktig, Kim. Alltså nu var du ju inte försiktig bara för det. Vad gulligt, så får jag använda som handväska. Så här. Handväska. Jag var ju tvungen att kolla så fall det skulle vara någon Rainbow Six-logga som gömde sig, tänkte jag. Fint! Den sista lilla grejen. En till så. Boo. Då får man välja om man är attacker eller defender. Det är ju såklart. Jättefint! Jag tror faktiskt att jag föredrar att vara defender. Fint! Det var fint. Jag måste få göra en kontroll. Så! Passar perfekt. Och sen, här finns det också på sidan någon konstig anledning. Jaha, det är om man vill ta ut den där. Jaha! Jag var så himla säker när jag såg det gröna. Jag bara tänkte att det var Xbox, men det var det ju inte. Så fint. Den är inte liten heller, så jag kan ju få plats med en av de där lådorna här i ju. Men alltså, jag har en mus.
Med Rainbow Six-loggan på. Du har hörlurar. Hörlurar. Med Rainbow Six-loggan på. Alltså, hallå, när ska vi få tangentbordet? Då har man hela setupen. Nu ser man ju inte. Jag ler ju massor här under, men ja. Nej, men alltså, sensmoralen av sagan. Nej, men det är väl stay safe, be cool. Vaccinate, I guess. Och stay strong, you have the power. Tack så mycket Ubisoft att du vill skicka en influencer pack till mig. Det betyder jättemycket och som ni kanske har märkt, jag älskar den här väskan jättemycket. Och tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Stay strong, power, hejdå!